Det är klassisk mark, men i modern tappning. Ett monsterbygge som vuxit fram. 600 kubikmeter konstgjord snö. Byggställningar för 1,5 miljoner kronor. För en skidgala fredag. Och världscup i snowboard på lördag. För Hampus Mosesson är det ovant på ett sätt. Efter ett JVM-guld 99 har han vikt livet åt extremfilmer och proffstouren. En fisktävling i snowboard hör verkligen till ovanligheterna. Nu måste du kvala för att komma in. Jajamän, måste få lite fiskpoäng idag. Vi får väl se. Hur känns det då? Det ska väl lösa sig. Jag tror inte det är något problem. Få någon fiskpoäng. Med sig har han en av branschens stora nya ikoner. Norrmannen Andreas Wig, tvåa i senaste X-Games, inspireras av stadions rekordhistoria som friidrottsarena. 84 världsrekordare är det. Så satsar på att sätta en till. Och ska det vara bästa, högsta höjd? Högsta höjd, bästa tricks. Mosesson har lika mycket rekordambitioner inför hemmapubliken. Han som i vintras åkte hem prestigefyllda Aaron Style i München. Dagens domarkår fick se mer kvalfyllt än bländande. Till och med Mosesson gick omkull i sista träningshoppet. Men en mästare kommer ju alltid tillbaka. Sen gick det väl bra, men jag gjorde ett tråkigt trick, sånt där som alla gör i princip på en sån här tävling. Och det var det jag inte ville göra när jag kom hit, men nu blev jag så illa tvungen att köra säkert. Sparar de riktigt vassa tricken till lördagen? Men vi får hoppas det. Hoppas att det går att göra så man inte åker upp och ner och landar på hyllan. Det är inte så kul.